Hej allsammans och varmt välkomna till mitt kök. Och glad påsk! Jag är jätteglad att det är påsk idag. Så jag tänker att jag ska göra en riktigt hälsosam matpaj. Det har mycket bra smak från sötpotatis, kokosmjölk, ingefär, vitlök och koriander också. Det är riktigt enkelt och nu har jag börjat med att hacka upp min lök och min sötpotatis. Den här är inte traditionell svensk påskmat, men det funkar jättebra. Och när jag har påsk i Irland, jag älskar att servera upp en hälsosam mat också. Den här är söt potatis och det är en helt underbart grönsaker. Det är riktigt god i den paj här. Det har söt smak och det är riktigt god när du vill ha en långsamt energi. Jag ska steka upp min lök och min sötpotatis i en stekpan och när det är mjukt jag vill ta en mycket goda krydda från India. Det är mycket bra inspiration från India här. Jag har haft i lite vitlök och ingefär och just nu jag tar in lite kryddor. Jag har min kummin och jag har koriander också. Och nu jag har en bra currymix av garam masala. Det är en riktigt god indisk krydda och det funkar jättebra med den paj. Och nu att du gör den krydda i den stekpan, det duftar så helt underbart i den köket. Det är tid för min vätska. Jag har lite vegetarisk buljon, eller grönsakerbuljon. Och jag vill också ta in lite krossad tomat och jag har mycket bra smak från den exotiska kokosmjölk. Den här fyllningen eller sås måste koka upp för 15 minuter så det blir lite mer kök. Men efter tid, jag vill ta in lite chickärtor, lite spenat och lite koriander också. Nu det duftar så helt underbart i köket, just som jag är i Bombay. Men nu när det är lite mer kök, jag vill ta in lite chickärtor och spinat. Och sen jag vill fylla min lilla paj med en filo deg. Ugnen är på och jag har min fyllning svalnat så jag vill bygga min riktigt god filo deg paj. Jag har filo deg här och det är en riktigt bra deg, det är krispig. Och när jag vill bygga min paj, jag vill ta in lite penslar av oil över den filo deg och sen jag vill bygga upp fyllna med min fyllning. Jag har 8 ark av filodeg och nu jag tar in till den mitten och it looks pretty good. Så jag vill ta in till en ugn för 20 minuter och när jag har en riktigt bra gyllene färg över toppen, det är perfekt. Och det är en perfekt matpaj till din påskbuffé. Okej, min paj har en riktigt bra färg över toppen nu så jag vill ta ut och servera upp. Och nu, mina svenska vänner, jag har min paj färdig och titta hur fint det är. Jag har crispy top och mjuk grönsaker in the middle. Det är riktigt gott. Ni hittar den recept på mittkök.se. Jag hoppas du har en trevlig helg och jag hoppas du har en riktigt god påsk också. Hej då!